Han hatar pensionärer. Tonni jobbar på äldreboende. Han kallades den läcke, för han var alltid förbannad. Han hatar pensionärer. Han hatar i och för sig det mesta. Hatar all ny politik. Jävla SD och partiet Nyans. Alla fattar vad de ville. Men ingen vågar ju säga det rakt ut i partiet. Sånt var fattigt. Inte som Idi Amin precis. Förebilden. Fast mest så hatar han pensionärer. Och så tvingar de honom till att jobba med dem. Men vad fan skulle han göra? Det var ju bara dom och hemtjänsten som man kunde jobba för. När man hade betyg från livets hårda skola. Så var det ju. Det var ju så de ville ha det i samhället. Samhället fick skylla sig själva. De visste ju om vilka jävla hjärnskador han hade och humörsvängningar och brister i impulskontrollen. Och boende, det var det bästa valet, för att majoriteten där tänkte samma. De anställda där, de var bra folk, precis som han. Så smällde man en flabbig gubbe eller fällde en dryg kärring i trappan som bröt nacken, så fanns där samförstånd. Det fanns hela tiden nya gamla år som strömmade in och fyllde rummen. Så businessen blev ju inte lidande. Cheferna var okej. De var lugna med det. Men Tonni blev förbannad. Hur fan jävla många pensionärer finns det i det här landet? Tar de aldrig slut? Vi ska fan se till så de får lida sista tiden i livet. Ja, eller hur? De skriker att det var de som byggde upp det här landet. Fel! Det var ni som förstörde allt! Alla vet om det. Alla som jobbar här, de vet om det. För vi som jobbar här är legender, och legender tänker annorlunda än idioterna. Vi har rätt. Ja, vi har rätt. Precis som Idi Amin. Nu skulle man ju kunna tro att det var frid och fröjd. Men solidariteten knakade i fogarna. För det fanns grejer att störa sig på. När Reinhard, den jävla weekendsemestraren, kom solbränd med ståkug i mjukhusbyxorna, då rann fan bögaren över. Ja, var det roligt i Thailand eller? Jag ser det på dig! Och sen tog Tonni nackgrepp på honom och tryckte ner honom. Hur fan kan du ha råd att köpa horor, din fula jävla skattesmitare? Du har ju fan redan en köpekärring hemma. Räcker inte det för dig, din jävla landsförrädare? Och Tonni, han tryckte hårdare. Och hårdare! Och sen var Reinhard död. Fan också! Nu får vi sparken! Du får sparken. Du fixar detta. Annars så dör du som nästa bög. Jimmy Burlund fixar skivan. Han föreslog att de skulle trycka in han i det trasiga torkskåpet som stod nere i källaren. I väntan att bli bortforslad till tippen. Det var en så briljant lösning, så de slog ihjäl Hitler-tanten i rum 3 och tryckte in henne i skåpet med bara för att det fanns plats. Det blev en bra bonus. En jävla last gammal gamling mindre för skattebetalarna. Nu vet ni vad som väntar när ni blir gamla. Fan, bara ta livet av er innan, för ni har inte en chans.